så att det kommer vara helt spegelblankt så kommer gäddorna bara gå och vaka efter vasskanten. Joho! Oj! Jag tycker du sköter dig dåligt. Jag tycker du sköter dig jävligt dåligt också. Det är Rolfs kilos gädda dödaren. Jag tror att jäddläcken är över. Nej, så inte över kanske, men...